16 från Lunds Bäcker med Dvare Pinchon Milla. 15, 16 och 17 håller sig beredda. Då har vi startnummer av på lag 3, terroristerna, det lag med massa färger och grejer. Vi börjar med bullfärgen, den som sticker ut från de övriga parten. Det är Elin och Nota. Önskar Elin lycka till, men det är illa stor.